好。 Ja, det är det.
Jag har använt oss för den. Ja, ja. Oh, ja. Men jag menar, det var ju ingen som orkade titta. Ja, nej. Det är kylan där. Det är så att det blir för obekvämt.
Oj då. Det var jag. Bara vi köra då. Vilket betyder att du bara hittar det. Och vill man bara...
att du först borrar hålen, för det är mycket enklare. Du har ju släppt pressare, så du bråser ju materialet. Vicka lite, man kompletterar det med en sån där spännband. Så.
Det känns verkligen som att man satsar på rätt grej på bilen. Man ska lacka bakifrån. Det är med grå. Jag tänkte man ska få till den här också. Ja, det är min. Lodkraft och allt. Den har jag inte hittat den i kroken och så platt bort. Ja, jag har en kompis. Ja. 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 Ja.
Vi har ringt att de ska komma och äta mat. Ja. Visst är de fina? Har ni kvar jag sköldpadde förresten, Patrik? Nej, det är inga kvar. Ni är kvar. Inga kvar. Han ser en hund där borta. Va? Eller så var det det man var. Va? Lite bärs och sådär. Det funkar. Sí.
jobbet. Det är idag, jag har precis blivit fläckt där. Kanske en ge fan i min lilla. Kolla! Vill du vara med på YouTube? Ja. Det var så mycket intressant här, ja. Back up.
har gjort. Man kan ha så här fint, det är ju inget fel att ha. Nej, det är fint. Det här är ju rätt fint på en kollektiv. Det var en gammal utställningsbild med Parisien. Ja, just det. Det var ju kromade länkar. Ja. Ja. Ja, så nu finns det ströplatser. Och här ska få det fint. Ja, i alla fall. Parkera. Här är det café. Här
Thank you.
känns som att annat. Ha ha ha.